Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb start från nummer 4, Valuable Face. Så galopperar 4, Valuable Face. Då är det nummer 6, Lasasikaya, som är kvickast och tar ledningen före 2, Dame de Tailleur. Galopp också för nummer 3, Namaste. Körning in i första kurvan, men då är det 6, Lasasikaya, som är först före 2, Dame de Tailleur. Stor lucka nu sedan till 5, Wild Nature och 7, Annie's Cake. Diskvalificerad häst nummer 4, Valuable Face, Jeppe Hjul. Galopp också för 10, Contagious, och vi har haft markförlust för 8, Idemas Cash. 500 meter, 1.09,3, och det är nummer 6, Lasasikaya, som leder. Före 2, Dame de Tailleur och 7, Annie's Cake. Fjärde häst i 5, Wild Nature. Lite längre ner i andra spår, nummer 9, Bring Me Wine, som i ryggar 11, Hazy Shades of Winter. Invändigt där finns nummer 1, L'Amour Printemps. Sedan också nummer 12, Heidi. Liten lucka till 8, Irmas Cash. 6, Lasasikaya. Före 2, Dame de Tailleur. Kilometertid 1.15,4. Tredje hästen nummer 7, Annie's Cake. Som fjärde nummer 5, Wild Nature. Utvändigt är 9, Bring Me Wine. Som i rygg har 11, Hazy Shade of Winter. Sedan är det 1, L'Amour Printemps. Som utvändigt har 12, Heidi. Därefter 8, Irmas Cash och 10, Contagious. Så avslutar 3, Namaste. 800 meter återstår. Hästarna ut på sista bortre långsidan med 6, Lasasikaya. Längden före nummer 2, Dame de Tailleur, och nummer 9, Bring Me Wine. Sedan 7, Annie's Cake, 11, Hazy Shade of Winter, som har 12, Heidi i rygg. Sedan 5, Wild Nature, 10, Contagious, 1, L'Amour Printemps, 8, Irmas Cash. 3, Namaste. Men det är 6, Lasasikaya, som går in i slutkurvan. Längden före nummer 9, Bring Me Wine. I rygg på ledan finns 2, Dame de Tailleur. Andra par utvändigt 11, Hazy Shade of Winter. Sedan är det 7, Annie's Cake, och nummer 12, Heidi. 5, Wild Nature och 10, Contagious. Sida vid sida, strax inne på upploppet. 6, Lasasikaya, 9, Bring Me Wine. I tredje spår kommer 11, Hazy Shade of Winter. 6, Lasasikaya, 9, Bring Me Wine finns på utsidan. Så kommer 11, Hazy Shade of Winter. 6, Lasasikaya, 9, Bring Me Wine. 11, Hazy Shade of Winter. Det är 9, Bring Me Wine, som har ett litet övertag och i första mål. 9, Bring Me Wine.